Då är vi igång. Nyhetsmorgon lördag 24 februari. Axel Pileby har tittat på OS ännu en natt. Det stämmer. Ja. Jag är igång. Det är bara någon dag kvar nu. Ja. Men vi kör på ända in i kaklet. Ja, och du börjar med en skandal. En riktig praktskandal. Ja, det får man säga. Det kanadensiska lägret. Den här rubriken som är nu på Expressen. Det är alltså en kanadensisk idrottare, inte namngiven, som enligt CBC ska ha kört rattfull i Pyeongchang, stulit en bil tillsammans med sin fru och sin manager och åkt till OS-byn. 1,6 promille i blodet ska personen ha haft. Så att, en riktig skandal som skakar kanadensiska truppen som ju haft ett jätte-OS. De är i det landet med näst flest medaljer. Ja, okej. Okay. Det har varit en... precis. Stenar. Stenar ska vi prata om. Precis, exakt. Det är betydligt roligt. Curry-finalen är igång. Sverige leder. Mm. Än så länge här. Det är lag Niklas Edin som möter USA här. Så att, spännande blir det att följa den. Den kommer vi givetvis ha koll på hela månaden. Det har varit lite dystra dock hittills under den här månaden för svensk del, för att Kalle Halvarsson fick bryta ännu en gång i femmilen. Ett riktigt tungt mästerskap från svenska herrarna. De var långt, långt efter. Men finns glädje, Jesper. Ja, jag gillar ju Niskanen. Ja. Och han kammade hem det. Ivo Niskanen vann och fixade lite finsk glädje. Och ett fantastiskt lopp av honom, måste man säga. Men han knäckte konkurrenterna. Ja. Den här bilden är talande för Sveriges lagtävling i alpint. Det var svajigt värre. Sverige åkte faktiskt ut mot Österrike tidigt i den här tävlingen. Var förbaskade på sidningen efteråt. Tyckte att man ska få möta de bättre nationerna lite senare. Men så blev det inte. De åkte mot Österrike och Sverige har ju två OS-guldmedaljer i slalom med Hansdotter och Myhre. Så lite överraskande kanske. Ja. Men så blev det i varje fall. Schweiz vann i finalen mot Österrike. Men hur många guld har vi nu? Är det sex? Det är sex stycken. Ja, det är precis. Fantastiskt. Ja, det är ett grymt OS som Sverige går mot. Och det här gänget, det här måste jag säga. Igår, man var ju lite engagerad. När de svenska herrarna i skidskyttet gick och vann stafetten. Efter en osannolik avslutning mot Norge. Den största triumfen någonsin beskrivs det som. Och Fredrik Lindström jämfördes till och med i norsk media här som hyllar som skidskyttarna Zlatan i Sverige. Så att, inte helt fel. Och en kille som igen, han tog en medalj tidigare under mästerskapet, Sebastian Samuelsson. Han var ju även med i guldlaget och han säger så här om segern. Det var otroligt skönt. När han började sätta skotten där så insåg jag att det här kommer gå vägen. Och man behövde inte riktigt kolla på vad Svensson sköta på slutet, utan man visste att det här släpper inte Fredrik nu. Och ja, fantastiskt. Han fick ta flaggan med mållinjen och perfekt, perfekt. Ja, snyggt att höra. Och de här jackorna, vad tycker du om dem egentligen? Jag älskar de här. Jag gillar när det är lite guld. Jag gillar så här tjockleken. Så jag har försökt vår man i Sydkorea, Johan Forstedt. Jag har försökt få honom att få hem en till mig. Okej. Vi får se om han lyckas. Sån här Michelin-gubbe deluxe. Men man syns ju. Ja, man gör det. Man behöver inga reflexer. Nej, det är sant. Nej, men Sebastian Samuelsson, vilken fantastisk, vilket genombrott han har gjort också. Han kommer hem till Sverige. Han kom som junior till OS, 20 år. Och går hem som en stjärna. Ja. Och detta inför VM i Östersund nästa år. Ja. Tror du att de är glada eller? Det får man väl hoppas, va? Annars är de dumma. Verkligen. Alltså, det är lite härliga bilder på det svenska laget anlände igår till Svenskhuset här där de firas efter medaljen. Och man måste ju också, Jesper, hylla Wolfgang Pichler. Ja. Tränaren som har kommit tillbaka till svensk skidskytte här. Gratulerar Sanna Kungen och han är ju otrolig på att få ihop det här laget. Alla åkarna hyllar honom just för lag. Sammanhållningen som man får ihop och såklart inte minst den hårda träningen. Ja, det har varit en bra resa för kungen är också där blivit några medaljer. Ja, verkligen. Det började rätt svajigt med att gick åt skogen när han var där, men nu kom han igen här. Jag måste bara se lite roliga Wolfgang Pichler-hyllningar också. Gör Pichler till landshövding, statsminister, adla honom samtidigt. Sir Wolfgang! Ja. Lägg ner successionsordningen, ge tronen till Pichler. Och så kanske min favorit från Claes Åkesson, sportjournalist här. Och representera Sverige i Eurovision Song Contest gör alltså Wolfgang Pichler. Vi skickar Pichler på allt. Alltså. Det är leverans ständigt på Pichler. Han har ju ett stenhårt namn, skulle jag vilja säga. Det är också ett namn. Ja. Fantastiska framgångar för svenska skidskyttegäng som kanske har varit roligast av allt i de här olympiska spelen hittills. Du fortsätter att kolla, sätta i soffan och skrik om det händer något. Jag lovar. Ja, bra.